Okej, om vi har den här kopplad röda kabeln till plus, minuspol ligger på. Fan är den hålls mot skrovet. Då får vi ut det där värdet. 1292 står just nu. Lyfter jag av minuspolen. Dalar det sakta men säkert. Det är ungefär det där. Där håller den sig. Sen har vi kabelhärvan. Och så drar vi ut den. Då hamnar vi på det värdet. Och sista är säkringen till länspumpen. Då har vi noll. Varför blir det så?